Peter Sigström heter jag och är generalsekreterare för SPF Seniorerna, och det här är en del av Digitaldagen som pågår idag. Så har vi utbildning. Veronica har ni träffat, vår marknadschef. Just nu så har jag Åsa Österberg med mig som är utbildningsledare som sitter med mig i lokalen, och jag har Jimmy med mig och några till som sitter och svarar på frågor. För själv skulle jag inte klara av, och vi närmar oss 200 deltagare här på eftermiddagen som vill lära sig att leda ett Zoom-möte. Och vi har 2 timmar på oss. Vi kommer att ta en bensträckare efter 45-50 minuter. Så ni får vila öronen lite och sträcka på er. Kanske hämta lite vatten och så. Då tänkte jag att vi börjar och tittar på Zooms hemsida. Och det här är inte Zooms hemsida, det här är Le Monde, franska tidningen. Och det är bara för att jag vill återigen påminna er om att det finns ju en funktion som gör att man kan översätta sidor. Och här är den ju på franska, men välja då att ha den på svenska så blir det ju en översättning till svenska. Då kan man i alla fall få en hjälplig uppfattning. Och med det så hoppar vi över till Zooms hemsida. Och det första jag vill visa, det är högst uppe i hörnet. Där står det support. Och supportsidan är ju den sida där vi hittar all tillgänglig information. Och det här är ett väldigt bra ställe för att söka information om olika funktioner, olika saker om Zoom, om man är tveksam om hur man startar, om sitt konto, produkter, ljud och så vidare. Och är man då inte så slängd i engelska språket, eller framförallt när det gäller den tekniska engelskan, så kan man ju då översätta, så får man ju komma igång. Allt du behöver veta för att komma igång med Zoom-produkter och funktioner och kontohantering och sånt. Men jag tänkte hålla mig till den engelska. Just för att det ska vara lite enklare. Och skälet till att jag håller mig till engelska är att överst på den här sidan så finns det en ruta där det står Hello, how can I help you? Ursäkta mig. Här kan jag ställa frågor, och meeting attendance report har jag sökt på, update to latest version of Zoom. Här är lite olika saker som jag har sökt på. Här kan ni skriva in bara ett enda ord eller en mening eller ett par ord av det ni söker. Kom bara ihåg att även om ni har översatt sidan till svenska så måste frågorna vara på engelska, så det är engelska ord. Och varför visar jag här? Jo, därför att när ni kommer in och ska sätta upp ert konto, eller när ni ska administrera ert konto, så ibland så uppstår det tveksamheter. Vad är det egentligen de menar? Hur ska jag tänka? Och då är det ju väldigt bra att man kan ta, och till exempel så här, man markerar texten genom att hålla nere vänster musknapp. Och så ser jag till att den blir blå. Och sen så högerklickar jag, kopierar. Och sen går jag till den här hemsidan. Och här högerklickar jag igen och väljer klistra in. Så har jag ju fått med mig då hela den här texten. Hello, how can we help you? Den kommer kanske inte ge något svar direkt, men det kan vara bra att veta om att här kan ni kopiera in meningar eller namn på funktioner. Och så kan ni läsa. Då får ni fram en engelsk text, och i det läget så går det ju bra att översätta den till svenska. Bara ni kommer ihåg att ni ska skriva på engelska i rutan. Längst ner på den här sidan så finns det absolut längst ner här, så står det download. En liten ruta. Här kan man ladda ner mötesklienten för att kunna anordna möten. Vi har rumsklienter, vi har lite olika. Här har vi för Outlook-plugin, här har vi för iPhone och iPad och Android-app. Här kan man ju trycka och uppdatera sitt program. Om ni har en dator som inte påminner om att det ska uppdateras kan man trycka här, och då blir det en uppdatering av det, och så laddar man in det.
Det tänkte inte jag göra nu eftersom jag använder programmet, så det kommer att ställa till. Ni kan inte, så att säga, ställa till det genom att ladda ner. Har ni den senaste uppdateringen och så laddar ni ner den, ja, då känner programmet av det igen, så att ni kommer inte att förstöra den klient eller det programvara ni har i datorn. Nu tänkte jag hoppa tillbaka till första sidan. Nu kommer jag inte tillbaka till där, utan då får jag kanske skriva zoom.us här. Så är jag tillbaka på första sidan. För första sidan innehåller två saker som är intressant. Det ena är hur jag anmäler mig. Men jag tänkte börja att titta på det här som heter Plans and Pricing. Alltså planer och pris. Det finns 4 stycken planer idag för Zoom. Och då finns det för, här kan man välja om det är personal, alltså personligt, eller företag. Och vi är ideell organisation och kanske privatpersoner, många av oss som har använt det här. Så vi använder personal och inte företag. Då finns det först gratisversionen. Gratisversionen är gratis och de säger att den alltid kommer att förbli gratis. Hittills har de lyckats klara hela pandemin och alla år utan att ta betalt för det. Även om de har försämrat möjligheten att jobba med den i gratisversionen. Men fortfarande är det så att man kan ha upp, på gratisversionen kan man ha upp till 100 deltagare. Ska man vara 100 eller fler så måste man alltså skaffa en betalversion. Man kan ha 40 minuters möten. Och det här begränsningen ligger. 40 minuter kan man ha möte. Och när det är 10 minuter kvar så brukar Zoom gå in och varna. Då kommer det upp en liten skylt på engelska. Det står 10 minutes left. Så vet man om detta. 40 minuter är kanske inte så mycket, kan några tycka. Och då får man köpa betalversionen. Men har man bara styrelsemöten några gånger per år eller vill ha den som en liten reserv om det är någon som inte kan vara med alltid, så finns det ingen begränsning om hur många 40 minuters möten man får ha, utan det kan man ha oändligt antal. Så att rent praktiskt, om ni skulle ha möte mellan 10 och 12 i styrelsen, så skulle ni kunna börja klockan 10 med ett möte, ha det i 40 minuter. Sen har ni 5 minuters bensträckare, så har ni 40 minuter till. Bensträckare 40 minuter. Och när man väl har kopplat ner så kan man använda samma länk igen för att logga in sig på samma möte. Det är bara det att det avslutas efter 40 minuter, så man får vänta på att det avslutas och så loggar man in sig igen. Eller så skaffar man sig 3 möten. Det här är om man känner att man kanske vill ha ett konto för att prata med barn eller barnbarn och inte vill hålla på och betala för det. Då kan man ha 40 minuters möten med dem. De 40 minuterna börjar räknas så fort man är fler än 3 stycken personer uppkopplade. Och då är det bra att veta om att om man har ett möte som är schemalagt mellan klockan 10 och 10:40, så börjar de här 40 minuterna att löpa så fort det kommer in fler. Så är det en grupp som kommer in klockan 10:10, så börjar de 40 minuterna att räknas från 10:10. Och sen pågår de då fram till 10:30. Att ni i kalendern har skrivit in att det pågår mellan 10 och 10:40, det är ingenting som programmet bryr sig om vad ni skriver i mötesinbjudan, utan den räknar bara den tiden som man är uppkopplad. Bredvid här så finns det Pro-versionen. Den kostar 149,90 per år. Och det är så att man sparar. Man kan beställa och betala varje månad. Och vill man bara ha den för någon enstaka månad eller ett par månader, då går man upp lite här. Så trycker man Bill Monthly. Då kostar den $14.99. Det är ungefär 125-130 kronor i månaden som man då betalar. Och väljer man däremot att ha den på ett år, så kostar den, nu ska vi se,
149,90, vilket då är 1250 till 1300 kronor, då sparar man $29 eller 17%. Jag brukar säga så att använder man den 10 månader så är det ju samma pris att betala för 10 enstaka månader eller ett helt år. Det är samma pris. Det här är den versionen som jag rekommenderar och som vi har jobbat väldigt mycket med på förbundet. Här kan man fortfarande ha bara upp till 100 personer, men det är ju sällan vi brukar vara fler. Här finns det chattfunktioner och här får man hålla på upp till 24 timmar. Det finns alltid en funktion hos Zoom som säger att 24 timmar är gränsen. Så längre möten än så får man inte ha. Då får man börja om. Och det är väl för att man skulle, om man skulle ha glömt att logga ut, så efter 24 timmar så ska man automatiskt logga ut alla. Så att det. Och det är den som jag rekommenderar. Sen finns det business och det finns lite fler planer om man går in på företag. Ingenting som jag rekommenderar, det kostar bara pengar. Är det så att man ska ha möten för fler än 100 personer, då kan man köpa den här versionen Pro för $149,90 i om året. Och så lägger man på ett par hundra deltagare om det skulle vara så. Då köper man till det till den här. Så gå inte och köp för $199,90 för att det står 300 deltagare här nere på business. Det är billigare att köpa $149,90 och så köpa till ett par hundra deltagare. Det är det bästa om ni ska ha. Och det är den som jag rekommenderar. Ja, är då 1250 kronor eller 1300 kronor om året mycket pengar? Ja, det är pengar. Det ska vi komma ihåg. Och man ska ju vara försiktig med SPF seniorernas pengar och även sina egna. Så här. Å andra sidan, om man använder det mycket så motsvarar det, brukar jag säga, inte ens en gång kaffebrödskostnaderna för föreningens styrelse under ett år. Så att man kan ha mycket nytta av det också. Har ni nu bestämt er för att skaffa ett Zoom-konto, antingen det är gratis eller betalt, så ska man först skapa ett konto. Man kan trycka upp här på Sign Up eller så trycker man Buy Now. Och köper man så Buy Now, alltså köp nu. Och köper man det här så måste man lägga in ett kreditkort. Och har inte föreningen ett kreditkort för föreningen, så är det någon som privat måste lägga sitt kreditkortsnummer som säkerhet för de här pengarna. Man får väldigt bra fakturaunderlag både på mejlen och det finns på kontot att ladda ner. Och jag har aldrig känt mig lurad av Zoom, även om vi har skickat mycket pengar till dem genom pandemiåren. Så är jag trygg med behandlingen av dem. Så att jag kan säga att ni kan känna er lugna med att lägga in kreditkortsnumret här. När ni nu ska skapa det så är det lättast att ni går till här. Sign up, it's free. Och det är som sagt var gratis är det, men bara för den enklaste funktionen. Ni trycker sign up. Och när ni har gjort det så kommer det till sida. Och då frågar den efter födelseår. Och det här är en uppgift som inte lagras överhuvudtaget hos Zoom. Skälet till att man gör det här är att det ska vara någon form av moralisk poäng i att man inte är under 18 år när man skaffar det här. Det får man inte vara. Man måste vara 18 eller äldre. Så här ska man skriva i sitt födelsår. Och är man medlemmar hos oss så är man över 18 år, så man kan skriva in. Men det är ingen uppgift som lagras hos Zoom. Och då skriver jag in 1950, bara för att ha. Och sen så skriver jag en mailadress. Nu skriver jag inte mitt riktiga, eftersom jag har det redan här och jag tänkte inte svara på det. Så får jag fylla i e-postadress och sen trycker jag continue. Här finns det en kryssruta om man vill ha reklam ifrån dem. Den ska ni inte fylla i, utan tryck continue direkt. Ni behöver inte. Kom ihåg att den e-postadressen ni skriver här är den e-postadressen som ni kommer att få som inlogg på Zoom.
Det är också där som det kommer att gå alla aviseringsmeddelande på den här mailadressen. Så att var säker på att den är korrekt och att det är där ni läser er e-post. Ta inte och skriv in någon annan adress, som i det här fallet test@testpusk.se som jag har skrivit. Kommer bara leda till att den försvinner ut i tomma rymden. Sen när jag trycker continue här så kommer den att kommer jag få fylla i lite uppgifter om namn och adress och lite sådana här grundläggande uppgifter. Och sen så har jag då skapat mitt konto. Nu har ju jag skapat ett konto så att jag kommer att gå till logga in. Och den sidan finns också. Nu kan vi gå tillbaka till första sidan på Zoom. Det kanske är lika bra. Bredvid här så står det ju sign in. Och det är den där jag loggar in. Och det är på zoom.us jag gör det. Här skriver jag in min mailadress. Och då har jag använt den mailadressen för att skapa ett konto. Och jag ska fylla i mitt lösenord. Så är jag nu inne. Första gången ni kommer in så kommer ni att komma till profilsidan. Profile står det där, profil. Och det är alltså den grundläggande funktionen. Sen finns det några val under. Följande gång när ni har fyllt i alla profiluppgifter som ni behöver så kommer man att komma in på sidan för meetings sedan. Men profilsidan finns kvar där ovanför. Webinar, har man tecknat abonnemang för webinar som förbundet har så finns det en flik för den. Ni kommer inte att se någonting där. Telefon, phone, finns det en snutt för om man har tecknat ett avtal för att ha en eget telefonnummer för att ringa in till Zoom. Personliga kontakter, här kan man lägga upp adresslistor om man vill skicka inbjudningar. Whiteboard är nytt och det är att man kan skapa vita tavlor eller svarta tavlor heter det väl förr i världen. Men som man kan skriva på förhand och man kan ha den och liksom kommunicera med andra som ska delta. Det här är en funktion som jag inte har riktigt kommit in, men ni ser att den är ny så att jag har inte riktigt provat mig igenom den. Inspelningar som man har på nätet, så att säga cloud recordings, hittar man under recordings här. Har man gratisversionen kan man spela in, men då kan man bara spela in på sin egen dator och då läggs det på datorn. Men har man med en betalversion så kan man spela in så att det lägger sig på Zooms hemsida så fler kan ta tillgång. Och det är det under recordings. Och längst ner finns settings som är inställningar. Här under så finns det sedan ytterligare val. Och det är lite överkurs. Men är det så att ni är intresserade av någonting så är det väl kanske den här account management som kan vara intressant längst ner här. För under account manage så hittar vi billing. Där är det kopior på alla fakturor. När de drar pengar från ett kort så är det här som ni kan hitta kopior på fakturorna. Det kommer att gå en faktura också som en PDF till den mailadress som ni har på kontot. Den som ni använder när ni registrerade kontot. Och här under så finns det reports där man kan ladda ner rapporter från sina möten. Där finns det listor att ta ner om vilka som har deltagit på mötet. Både vilka som har registrerat sig för att delta och vilka som faktiskt deltog på mötet och mellan vilka tider. Har man omröstningar och använder polling, alltså omröstning på sitt möte i någon fråga, så kan man här ta ut rapporter hur den omröstningen har skett, så den kan vara bra. Jag tänker inte nämna mer utav det här, utan det är lite överkurs, utan nu är vi på ett grundläggande nivå, utan det här var bara för att ni ska få en liten fingertoppskänsla för att det finns. Istället så går vi då på profile högst upp här som vi är på, och här tittar vi. Ni har valt ett namn, antingen ett eget eller föreningens namn, och det står redan här i. Är ni inte nöjda med det namnet så kan man trycka på edit. Och det är, svenska ordet är editera, alltså ändra, justera.
Och då blir det en knapp som ni ser när jag sätter musen på den, en liten ljusblå knapp som det står edit på. Om jag trycker på den så kan jag gå in och ändra texten här och byta namn på det. Jag kan här under lägga in ett telefonnummer om jag skulle vilja. Det är inte nödvändigt. Ni ser själva att jag har inte gjort det på vårt konto. På language, språk, så finns det engelska. Och engelska är ju det språket som kanske är lättast för oss. Är det någon som är väldigt skicklig på andra språk så, förlåt nu var jag lite snabb, då kan jag ju då trycka på edit där och sen kan jag välja ett annat språk. Man kanske är flytande i tyska eller franska eller portugisiska eller något annat. Polska, varför inte? Men svenska finns ju som tyvärr inte, utan vi jobbar på engelska där. Det ska ofta, det ska, om datorn gör rätt, ställa in rätt tidszon. Och då är det Greenwich Mean Time som man utgår ifrån, alltså den orten utanför London där vi har världstiden, nollmeridianen. Och så lägger den på 2 timmar. Och det är viktigt att ni ställer in den här tidszonen så att den är korrekt. Tyvärr så är det ju så att den här går ju på städer i Sverige. Och den enda staden som finns i Sverige enligt Zoom är Stockholm. Och det är därifrån vi ställer in tiden. Men det är ju den svenska tiden som då är Stockholm. Och då väljer man den. Så ni kan inte gå in och välja Göteborg eller Växjö eller någonting annat. Utan det bara finns Stockholm. Och tycker ni inte om Stockholm, ja då kan ni väl välja Berlin. För det är samma tidszon. Om det känns bättre. Men Stockholm ska ju stå där, och gör det inte det, då trycker man på knappen där bredvid och så ändrar man till någon tid här som man tycker, eller som det ska vara. Nästa funktion här, den är egentligen, tycker jag, viktigt att ni ändrar. De 2 följande ska jag säga är viktigt. Det ena är det att eftersom det här är ett amerikanskt företag och det är anpassat och byggt för amerikanska företag, hela Zoom från början, så använder man amerikansk datumformat. Här har jag ställt om det så att det följer svensk datumformat med årtalet först, månad och sist dag. Och här ser ni 2022, 10-14 för dagens datum. Men när ni kommer in på det här så kommer det här att stå amerikansk datumformat. Och då är det högst uppe. Och då står det 10-14-2022, det är amerikanska. Så då får ni leta reda på om ni vill att det står 2022-10-14 eller 22-10-14. Eller om ni vill ha en annan. Men ställ in det så att det är lätt och snabbt att begripa. Samma sak när det gäller tidsformatet. Den är inställd på amerikansk 12-timmarsklocka med pre-midnight och after-midnight, alltså PM och AM. Gå hit, kryssa i att ni använder 24 timmars klocka så blir det inte det är någon förvirring varken för er eller för deltagarna. Och deltagarna kommer att kunna se de här olika. Även om ni inte bryr er och även om ni tycker så är det så att de här utgör också underlag för de inbjudningar ni kan skicka ut från systemet. Om de här är korrekt så blir inbjudningarna korrekt också med tider. Nedanför så kan man fylla i personliga uppgifter för sitt möte. Man kan ha ett personal meeting ID, alltså ett personligt mötes-ID. Och varför skulle man vilja ha det? Ja, därför att man kan ha samma mötes-ID på flera möten. Som jag pratade om ni har gratisversionen och jobbar med 40 minuters intervaller som är gratis, ja då kan man ha ett mötes-ID som är personligt och används hela tiden. Det är bara det man jobbar med. Jag ska visa er alldeles strax när man väljer detta. Och hur väljer man nu ett personligt mötes-ID? Ja, det kanske ser lite så att säga bara slumpmässigt valt de här siffrorna. Men om jag nu talar om för hemligheten bakom det så kommer ni ju förstå vilket mötesid vi har. För här har vi 4-6 i början för svenska landsnumret. Ni har 08 för Stockholm.
Sen har ni 6, 7, 9, 32, 5. Och 6, 7, 9, 32, 50 är förbundskansliets växeltelefon. 6, 7, 9, 32, 50, det är vårt växeltelefonnummer. Och det gör det att förtroendevalda på förbundsnivå och personalen vet att vårt personliga mötesid, det är så att säga 46 för sig, det vill säga vårt internationella telefonnummer. Och nu kan man undra sig, har jag nollan med där? Jag skulle kunna ha tagit bort och haft en nolla på slutet, men det har jag på ett annat konto. Så här har vi, har två olika konton och då har vi använt växelnummer på två olika sätt. Tyvärr kan man inte börja med nolla i personliga mötesidor, utan det måste vara en siffra mellan 1 och 9 som är det. Och när man väl har bestämt det personliga mötesidet så får man också en länk som alltid fungerar till det personliga mötesrummet, och den länken finns här. Så att om man bara jobbar med personligt mötesidor för sina möten, då kan man skicka den här länken till alla styrelser medlemmar eller alla deltagare på möte och säga att det är alltid den här länken ni ska ha och använda. Då behöver man inte skicka ut någonting. Så det använder man för tillfälliga. Man kan sätta in personliga länkar. Det har vi inte jobbat med här. Man kan behöva sätta in en lösenord för så kallade värdanvändaren, host key. Och det här är en lite överkurs, men om man startar ett möte som man själv går in på utan att ha loggat in sig. Om man då vill bli värd så måste man ange en sifferkod, och den kan man välja själv här. Annars finns det ett slumpmässigt. Ingenting ni behöver egentligen jobba med om ni inte är intresserad. Längre ner på sidan så ser jag lite vad jag har för licens. Jag har licens för möte och jag har licens för 300 deltagare. Och här kan jag också öka den om jag vill, men det kostar pengar. Och så står det Zoom Whiteboard som är nya. Och så står kontonumret. Och kontonumret har vi aldrig använt. Jag vet inte riktigt när jag ska använda det, men det brukar stå på fakturorna. Och det är väl den enda gången jag ser det i annars fall än här. Under så står det hur jag, den e-postadress som jag loggar in på. Den som jag skrev förut, peters.sigström@sbfseniorerna.se. Vill jag ändra den e-postadressen så trycker jag edit ut i kanten. Lösenordet kan jag ändra. Tvåvägs autentisering, alltså det här är en säkerhetsfunktion. Eftersom Zoom är framtaget för kommersiella företag att använda. Och de kan behöva en extra stor säkerhet om det är börsbolag och annat. Så finns det tvåvägs autentisering eller tvåvägs säkerhet för att logga in. Ingenting jag rekommenderar. Varmt talar om för att låt bli den här. Låt den vara avstängd. För att för många är det svårt nog att ta sig in på ett Zoom-möte ändå. Och man kan skydda det med vanliga lösenord. Man behöver inte krångla till det. Så låt den vara. Och sen så finns det, man kan koppla ihop det med lite konton. Och det är för de som har företagsabonnemang som kan göra det. Sen kan man plocka in lite kalendrar och kontakter om man vill jobba med att göra inbjudningar via Zoom direkt. Men nu har vi tagit oss ner till det sista här som heter transit data. Och det här handlar om var Zoom skickar data information. För Zoom har inga servrar i Sverige, så när jag skapar det här mötet så skapas det på en server utanför Sverige. Och det kan skapas lite varstans om jag inte väljer vilka ställen. Och det här var en diskussion under pandemin om man skulle skicka data via Kina eller andra länder. Och då kan jag, här kan jag slå på den, vilket jag har gjort tidigare. Jag slog av den innan. Jag har slagit på den och så har jag tagit bort Kina, Hongkong. Som det. Och det gör det att när jag skapar ett möte, när jag har information, så kan den gå på servrar hos Zoom, både i Australien, Brasilien, Kanada, Tyskland, Indien och så vidare. USA måste jag ha för det är deras huvudsakliga hemland. Men jag tar bort Hongkong och Kina.
så att det inte blir någon diskussion om att vi skickar uppgifter via Kina och Hongkong som kan avlyssnas. Så därför har jag tagit bort det. Nu är det så att i 99,99% av alla fallen så går vår kommunikation via Tyskland. Och på den här lilla gröna rutan som jag visade så kan deltagarna öppna och hitta information om mötet. Längst ner i den rutan så står det vilken server som används för mötet. Och jag har aldrig sett att det har varit någon annan server än Tyskland. Men skulle det vara så mot förmodan att alla i företag och organisationer i Europa skulle koppla upp sig samtidigt, så kommer inte tyska servern att klara av det, utan då kommer man att skickas till någon annan server. Och då, inte för att jag är så orolig, men vi har haft en diskussion på förbundet och sagt att Kina och Hongkong håller vi oss borta, så har vi sluppit den diskussionen. Så längst ner här kan jag visa igen. Så slår man på den, och det gör man genom att man trycker på den här lilla knappen där. Och när jag slagit på den så tar jag bort bocken för Kina. Sådär. Och så trycker jag save längst ner, så är det klart. Det var den grundläggande funktionen för att starta. Och när ni har gjort det här och tittat i lugn och ro, det är ganska självförklarande mycket av det här, så är ni igång med ert konto och kan då fortsätta att skapa själva mötet. Möten kan man skapa på egentligen tre olika sätt. Det ena är här på den här sidan. Så kan jag under meetings, som är nästa rad i menyn till vänster. Här på meetings så kan jag skapa ett möte genom att borta på den blå knappen med vit text här borta där det står plus, schedule a meeting, alltså schemalägg ett möte. Den kan jag trycka på och skapa ett möte. I skrivbordsappen som är nedladdad, det här programmet som jag visade att man laddar ner. Genom den kan man logga in också på sitt konto och skapa ett möte. Och både här och på den här mötesappen så kan man skapa ett direktmöte. Och ett direktmöte är ju då att du startar det direkt. Du får inga inloggningsuppgifter eller sånt, utan du startar mötet. Och sen så går du till att du bjuder in deltagare, och det ska jag visa hur du gör sen. Eller så trycker du på den här gröna skölden uppe i hörnet och så mejlar ut kontaktinformationen eller ringer till den som du vill ha ditt möte med. Så slipper man gå via den här proceduren av att hålla på och fylla i en massa uppgifter, utan när man då direkt skapar det här mötet. Och det kommer jag också alldeles strax att visa hur det ser ut. Men för de flesta styrelsemöten, medlemsmöten, så har vi ju en inbjudan som ska göras till det mötet, och då vill vi gärna lägga upp det här mötet på förhand och skicka ut information om det. Så då går jag till meetings och så går jag till den blåa knappen där det står schedule a meeting. Och under schedule a meeting så är det ju så att här börjar jag då fylla i funktionen. Och här skriver jag nu Peters testmöte. Jag kallar det Peters testmöte, för då vet mina kollegor att det inte är ett riktigt möte som jag tänker ha. Jag kan trycka add description. Och varför skulle jag vilja trycka add description? Ja, gör jag det, då får jag fram en liten ruta där jag kan skriva att det här är ett testmöte i mitt fall, men det kanske skulle stå föreningens styrelsemöte högst upp, och så står det föreningens styrelsemöte i oktober, kan man ju skriva om man vill. Det här kan man delvis se när man tittar på det, om någon annan går in på samma konto och ser vad det är för slags möte. Och gör man kalenderinbjudningar via Zoom så kommer den här beskrivningen att följa med. Ingenting ni egentligen behöver bry er om ni inte är väldigt duktiga på att göra kalenderinbjudningar via Zooms egen hemsida. Jag ska peka på det sen, men ingenting att lägga på minnet om ni är osäkra på vad det är. Här under så står det då when. Och det är här som det är avgörande att ni under profil har ställt in rätt
datumformat och rätt tidsformat. För här kan jag ju då, den ställer alltid in sig på dagens datum och så tar den närmsta hela timme framåt i tiden. Ställer den alltid per automatik in på sig. Och vill jag ändra på den här, ja då sätter jag markören här. Då får jag fram min kalender. Och kalendern. Vad märkligt. Jag har nog inte tänkt riktigt klart. För att den här ska egentligen ha, finns det ovanför en liten pil som inte dyker upp här riktigt. Se om jag kan. Ja, det kan ni göra. De ändrar hela tiden. Jag tyckte att jag gick igenom det här, men nu har de ändrat kalendern för. Men som ni ser, det är en rundring runt fredagen den 14, dagens datum. Och då väljer jag vilket datum det är. Och så klickar jag på det så får jag fram. Är det så nu att ni vill ha det senare på året än vad som syns i kalendern? Oj, nu hoppar jag undan. Senare än det där. Då använder jag piltangenterna nu på mitt tangentbord. De här pilarna som finns på det fysiska tangentbordet. Och så hoppar jag ner till den datumet som det gäller. Och då går jag till den 24 julafton klocka. Den 22:12:24 julafton. Då har jag valt ett datum som. Och är jag inte nöjd med det så kan jag ju då gå in och ändra. Tidigare, varför jag är lite förvånad är över att här ovanför så har det varit pilar för att hoppa med månader. Men det kunde jag inte. Nu ställde jag till det för, men nu får jag göra om det. Någonting hände. Vi gör om det. Då får ni se repetition som jag sa. Jag ber om ursäkt. Jag fyller i det här och sen så väljer vi ett datum. Och då använder jag piltangenterna för att gå ner till den 24. Och här så bestämmer jag vilken tid mötet ska börja. Och då kan jag rulla med musen upp och ner. Och det är inställt med halvtimmar som man kan välja. Så 14 eller 14:30. Den här tiden som ni ställer in på här är enbart för om ni ska göra kalenderinbjudningar och andra inbjudningar och för att ni ska boka upp tiden på ert Zoom-konto. Den här tiden är inte avhängig för när själva mötet genomförs. Har jag bokat det här mötet och ligger i kalendern, ja då kan jag starta det när jag vill. Jag kan även starta gamla möten som har passerat. Kan jag gå in och öppna och ha igen. Så att det här är enbart för att liksom låsa upp tiden i systemet så att de andra ser och inte lägger möten samtidigt. För man kan bara ha ett pågående möte i taget. Så nu vet jag att mina kollegor att mellan på julafton klockan 11 så ska jag ha ett möte och det kommer pågå i en timme. Här kan jag ju ställa in och ha längre tid. Det kan pågå en timme och 30 minuter kanske på julafton. Så mellan 11 och 12:30 så har jag ett möte som pågår nu. Men återigen, jag kan starta den 23 december. Jag kan starta den så fort jag har tryckt spara så kan jag starta det här mötet. Och jag kan starta det även den 26 december om jag skulle vilja. Mötet, om det startar klockan 11 och det står att det ska pågå en och en halv timme här. Så pågår mötet ända tills ni avslutar det. Det är inte så att det kopplas ner efter en och en halv timme utan ni kan fortsätta i 5 timmar. Först efter 24 timmar så kommer systemet att avbryta mötet. Och avbryts ni efter 24 timmar och inte har pratat klart, ja då kan alla gå in på samma länk igen och så börjar en ny 24 timmars period. Precis som det gör på gratisversionen med de 40 minuterna. Ett litet varningens ord är det att när ni tittar på kalendern, som jag sa, ett amerikanskt program gjort för amerikanska marknaden först och främst. Om ni trycker här och tittar på datumerna så är det så att de här datumerna är, så börjar
den amerikanska almanackan alltid på en söndag med första dagen. Så söndag är första... Varför gör jag så? Söndag är alltid första veckodagen. Så 18:e det är en söndag. Och det 24:e är en lördag om ni tänker till. Julafton är ju på en lördag i år. Och det gör ju det att söndag i vår almanacka det är ju en 25:e och då ligger den på första raden nästa. Så kom ihåg det, för jag är ofta så att när jag tittar framåt i tiden så tänker jag, ja det är veckan innan julafton som vi ska träffas och vi ska träffas på onsdag. Och då vill jag jättegärna trycka på en 20:e för det ligger så logiskt i mitt huvud att den 3:e dagen är onsdag. Men i det här fallet så är den 20:e en tisdag, det är den 21:a. Så det är bara ett litet tips att tänka till på. Men nu lägger vi på julafton. Här kan jag ändra tidszon om jag skulle behöva. Här kan jag trycka för återkommande möten. Och det är ju ofta, vi använder för sådana saker för ledningsgruppen på förbundskansliet. När jag träffar cheferna så har jag lagt in återkommande att vi träffas på måndagar vid samma tid varje vecka. Och då kan jag trycka det och då slipper jag boka varje måndag utan då har jag det löpande där. Men det är ju som jag säger troligtvis ingenting ni behöver jobba med utan datum och klockslag är det viktiga. Nästa registrering. Återigen, har man ett företag och med affärshemligheter så vill man kanske att deltagarna ska registrera sig. Kryssa inte i den här rutan, varken för styrelse eller för medlemsmöten. Det här är ett av de här hinderna som gör att det är lite svårt att ta sig in på ett möte. Och därför vill jag varmt rekommendera att låt bli att kryssa i den här. Sen har vi meeting ID, mötes ID. Och det som är naturligt för systemet och som den väljer alltid själv är att generera automatiskt, generate automatically. Och du genererar den ett slumpmässigt mötes-ID för just det här mötet. Och då gäller det för det här mötet och inte för något annat möte. Man kan använda samma länk igen och mötet går att återstarta om man har stängt ner det med samma länk som det. Men så om inte folk har kvar det här mejlet och sånt så är koden borta. Här kan man ju då välja personligt mötes-ID. Och här känner ni igen telefonnumret till växeln, det som jag visade, som jag valt. Så jag kan ju välja personligt mötes-ID här. Och det betyder att alla som har det personliga mötes-ID:et behöver inte få ett mejl, utan jag kan säga till Åsa här att vi träffas på måndag klockan 12 i vårt vanliga mötesrum och det är det personliga ID:et. Då vet hon det och hon vet lösenordet till det, för det kan jag. Kan vi ställa in så att vi alltid har samma lösenord på vårt möte. Så det finns här och det är bara att välja vilken ni vill jobba med. Är det ett medlemsmöte så kan man ju faktiskt använda ett slumpmässigt mötes-ID. Och är det så att styrelsen träffas, ja då kan man ju jobba med att alltid ha det personliga mötes-ID. Templet handlar om att man kan lägga in formatmallar, kallar vi det på svenska, templet. Återigen, lite överkurs som jag inte tänker gå igenom. Att har man många möten och jobbar på samma sätt så kan man ha mötesmallar. Vi struntar i det. Nedanför så står det security. Och security handlar om att vi ska vara säkra på att mötet inte är öppet för alla. Man måste ha någon säkerhetslösning. Man får inte ha möten där alla bara kan gå rakt in utan att antingen bli godkända eller ha ett lösenord för att komma in. Utan man måste antingen välja passcode, waiting room eller required authentication to join. Och det sista alternativet är återigen så här att då ska man in och registrera och man ska ha en massa godkännande. Återigen så säger jag det, använd den aldrig. Om ni inte är absolut säkra på vad ni gör och vet att alla deltagare också är absolut säkra på vad de gör, använd den aldrig. Jag brukar låtsas som att den inte finns ens en gång, det är det enklaste. Jag jobbar däremot med lösenord
och med väntrum, passcode och waiting room. Passcode är precis som det är ett lösenord. Jag kan skriva in bokstäver här och ha ett bokstavs, ett ord eller någonting. GBG för Göteborg till exempel. Nackdelen med att använda bokstäver i lösenordet är att om någon ska ringa in till mötet, vilket man också kan göra, då måste man ange ett lösenord på telefonen. Och där går det inte att använda bokstäver. Så har man bokstäver i lösenordet här, så kommer det att vara ett annat lösenord med siffror för de som ringer in på telefon. Om ni däremot här väljer ett lösenord som 2022 som lösenord i siffror, så kommer det att vara samma lösenord på de som ringer in på telefon. Men det går som sagt att använda bokstäver också om man skulle vilja. Men då får man ett annat kod till telefonen. Det var lösenordet. Sen så finns det några val här. Det ena är video. Jag ser att klockan har sprungit iväg. Vi ska alldeles strax ta en bensträckare. Så vi är på upploppet nu på mötesinbjudan. Så vi tittar på de sista punkterna och sen så tar vi lite paus och sträcker på oss. Video. Här är det val för om videon ska vara på eller av när man kommer in på mötet. Kutym i affärsvärlden är att den är alltid avstängd. Så det brukar alltid stå off här. Och det är därför att alla ska känna att de själva bestämmer när de slår på videon. Min rekommendation till er som jobbar inom SPF Senioren och i andra ideella organisationer är att alltid välja att de här är påslagna. För då slipper mötesdeltagarna vara oroliga för att inte kameran fungerar och undrar hur de ska slå på den och sånt. Det visar sig att det blir mycket, mycket enklare för oss om de här är påslagna från början. De som är duktiga på det här och vet hur man sköter det här, de kan slå av den i alla fall direkt. Eller de kan till och med stoppa den innan de går in på mötet om man vet hur man gör. Men min rekommendation är för att göra tröskeln så låg som möjligt för de som inte är så tekniskt lagda, så låt dem vara på. Nästa alternativ är ljud, audio. Och ljud kan man ju då ha via att man ringer in till mötet. Antingen att man bara deltar med telefon. Eller som jag berättade på förmiddagen, att man har datorbild, bilden på datorn. Och så ringer man in på telefon för att få ljudet den vägen. Eller så har man både bild och ljud på datorn. I gratisversionen så kan man bara använda datorljud. Det går inte att använda telefon i gratisversionen. Men har man betalversionen så kan man välja. Och min rekommendation är ju alltid att använda båda. Both står det här, båda. Det är den. Så att använd both. Sen står det här dial from United States. Och det är liksom det där, ringa från USA. Ja, nu är det ju så att det här handlar om vilka telefonnummer som ska skickas med i inbjudan. Och ska man ringa från USA så skickar en med telefonnummer i USA. Men vi vill ju ringa in från Sverige om man ska ringa in. Så då ser jag lilla pennan där. Och trycker jag på pennan så kan jag ändra det här. Då får jag fram en lista. Och här bredvid så står det ju nu United States. Och där vill jag inte ringa in. Så då kan jag ta bort den genom att trycka så. Nu står det inga telefonnummer inbjudan. Men jag vill ha dem svenska. Så att jag letar mig neråt i den här listan. Ända tills jag kommer till Sweden. Sverige. Och så kryssar jag för Sweden. Så nu står ju Sweden där. Och så går jag längst ner och trycker Save. Nu står det dial from Sweden. Jag ska alldeles strax, när vi har haft pausen, berätta varför
Det är viktigt att det står Sweden där. Jag ska även också berätta hur ni kan ändra i inställningarna på Zoom så det alltid är Sverige. Så ni inte behöver tänka på mycket av det här som jag säger. Det är de funktionerna. Längst ner så finns det någonting som heter Options. Och det är ytterligare alternativ. Normalt sett så klarar man sig alltid på de här funktionerna som är just här. Så då kan man trycka Save. Men om vi nu trycker på Show, Visa, så kan man titta på de alternativ. Här kan man kryssa i Tillåt deltagare att komma in när som helst. Och det här betyder att om den här är ikryssad så kan mötesdeltagarna gå in på mötet när de vill. Det vill säga så fort inbjudan kommer så kan de trycka på länken och gå in på mötet även om ni inte har varit där och startat det. Och det här är lite som att lämna mötesrummet öppet så att vem som helst kan gå in när de vill. Och jag tycker att det är bra för att om jag som mötesledare blir försenad till mötet så behöver inte alla sitta var och en. Då kommer alla in på mötet och så kan man prata med varandra och fråga vad Peter är och säga att ja, men jag hörde att han var försenad eller han kommer nog snart. Och då behöver de inte vara osäkra på att de har tagit fel på tid och sånt utan de kommer in. Nästa är att man kan ställa in att alla deltagares mikrofoner är avstängda när de kommer in. Återigen, jag tycker inte man kryssar i den. Låt dem ha mikrofonerna på utan samma anledning som kameran ska vara på. Det blir mycket enklare om de ser sig själva och de kan fråga, hör ni mig? Som är väldigt vanligt när man kommer in och inte är så van. Så är de säkra. Det här är breakout room. Pre-assigned, det här är mötesrum, alltså grupprum. Och det ska vi, ett ögonblick bara, för nu får jag upp en liten sån här ruta som jag måste bara ta bort. Och det har inte ni, har inte mer att göra utan det här har faktiskt, det här var på tvn i Stockholm här. Så ni såg den inte, men jag såg den, att den höll på att stänga ner. Men breakout room är grupprum och det är ingenting som vi tänker prata om här. Det finns en egen liten film om det och en liten instruktion om man vill jobba med grupprum. Här kan man välja att automatiskt spela in mötet och välja. Och då betyder det att inspelningen startar så fort mötet startar. Eller så tar man bort bocken och vill man spela in mötet då får man starta själv på. Och har man den ifylld från början så kan man... Har man gratisversionen så finns det bara alternativet att spela in den på sin egen dator. On the local computer, alltså bara lokal. Och har man betalversionen så kan man även spela in det då hos Zoom. Och då finns det då under fliken recordings. De här två tänker jag inte prata om. Är ni intresserade av att läsa mer om det här? Som jag sa, markera texten här. Kopiera och så gå till supportsidan och klistra in det i frågerutan så kan ni läsa lite extra om det. Det här är ingenting som jag rekommenderar att ni ska hålla på med utan grundläggande så låter vi dem vara. Likaså alternativ värd struntar vi i dagens utbildning. Och längst ner så trycker vi save. Och då går jag bara går upp och visar att det här vi gömmer den här, för normalt sett så räcker det med att ni fyller i alla uppgifter ner hit och inte tar fram options, alltså alternativen. Här trycker vi nu save. Nu får vi fram en informationssida. Där står det vad mitt möte heter. Det står det när det ska hållas december 24. Här återigen så blir det den amerikanska formen. Det kan jag tyvärr inte ändra på, men det är åtminstone så att den har rätt tidsformat. Jag pratade om kalenderinbjudningar. Kan man det här med kalenderinbjudningar så kan man här trycka och fylla i om man har Googles kalender, en Outlook-kalender eller en Yahoo-kalender. Det är lite som sagt på överkursen. Under så står ju då mötes-ID. Och mötes-ID är ju ett genererat. Jag använder ju inte det mötes-ID som finns. Alltså det här
personliga mötes-ID, utan här genererar jag en. Här kan jag se lösenordet. Om jag trycker på den blå knappen, show, så ser jag 2022. Jag ser att det är ett kryss och det betyder att jag använder inte waiting room, utan jag använder passcode. Väntrum glömde jag kanske att nämna vad det är, för att jag är inte så förtjust själv i att använda väntrum. Väntrum är ju på det sättet av att då hamnar alla i ett personligt väntrum, det vill säga att när man har tryckt på länken och kommit in på mötet så sitter man där helt själv tills mötesvärden trycker och släpper in en på mötet. Och det leder ofta till att många undrar, har jag kommit in, är jag med på rätt möte, har jag använt rätt länk och så vidare. Det här är lite bökigt, så jag föredrar att använda lösenordsbaserade säkerhetssystem istället och inte väntrum. Men man kan göra det om man vill vara väldigt säker på att det bara är vissa som kommer in, eller om man har ett styrelsemöte där man har bjudit in utomstående, så kanske man vill släppa in styrelsen först. Och de utomstående kanske ska vänta lite till sin punkt. Då kan man använda väntrum. Här är nu länken till själva mötet som jag kan kopiera. Och det kan jag ju då kopiera genom att antingen markera den så. Jag kan ju sätta pekaren på den och högerklicka och kopiera länkadress, så har jag gjort det. Och jag kan trycka här på copy invitation. Och det tänkte jag att jag ska göra alldeles strax. Och så ska jag visa vad som händer just då. Men jag tänkte just nu att avvakta lite med den. Oj, nu fick jag... Den är lite luren där, för att i överkant så ligger såna här rutor som kommer fram om jag råkar sätta musen. Jag ber om ursäkt för det. Sen vidare så ser jag här på video, så kan jag ju se att jag valde alternativen att båda ska vara på för värden och för deltagaren. På ljudet så har jag valt telefon. Så att här kommer ju alla de val som jag har gjort på tidigare sida. Och är det så nu när jag tittar på den här att, aj då, använder jag automatiskt mötes-ID? Jag ville ju att det skulle vara vårt personliga. Ja. Då kan jag gå in här bredvid på start, så kan jag gå in på edit. Och när jag trycker edit så är jag tillbaka på den första sidan där jag fyllde i. Och så byter jag från genererat ID till mitt personliga mötes-ID. Och när jag är klar med det så trycker jag save. Så kommer jag tillbaka till sidan med information och då ser jag helt plötsligt att ja, här är ju mitt mötes-ID med 4608679325. Så jag kan alltså gå in och göra förändringar under hela tiden. Även efter det att jag har skickat ut inbjudan så kan jag gå in och ändra upp saker. Och det kan ju vara så med automatisk inspelning att man vill ändra, eller man vill ändra ljudalternativ eller annat. Enklast att göra inbjudan är ju att man kan ju skriva hela inbjudan och så kopiera det. Man bara länken till själva mötet om man bara vill att folk ska ingå, komma in via datorn. I den här länken så ingår både mötes-ID och det ingår lösenord, så att de som har länken, de trycker direkt på länken och kommer direkt in på mötet. De behöver inte ange något lösenord, utan den är dold i den här texten. Men jag kan också trycka på copy invitation här bredvid. Och nu när jag gör det, då får jag upp en ruta som innehåller mycket mer information. Och här står det att CSP Seniorernas info is inviting you to schedule Zoom meeting. Alltså att SPF Seniorerna Info inbjuder dig till ett schemalagt Zoom-möte, och så står alla uppgifterna. Jag brukar göra så när jag ska göra inbjudningar till förbundsstyrelsen, till personalen eller till andra via Zoom, att jag går in här och så trycker jag copy meeting invitation. Då kopierar jag all den här texten till datorns klippbord. Så nu är den sparad i min dators minne. Och sen går jag till mitt mailprogram.
I det här fallet så har jag inte startat mejlprogram, utan jag har startat ett program som heter anteckningar, bara för att ni ska få se hur det blir. Och när jag kommer till anteckningar så klistrar jag in, antingen genom att högertrycka och trycka klistra in, eller under redigera och klistra in. Nu får jag all information med från den här rutan tidigare. Det här är på engelska och det är inte så bra, så jag brukar göra några förändringar. För det första, den här första texten, så brukar jag skriva att hej. Och så skriver jag en text här på vad mötet handlar om. Och då kanske jag kan ta bort topic, Peters testmöte, för nu vet de var med. Time ändrar ni till tid. Och så får man skriva 24 december. Så plockar jag bort resten av texten. 22 klockan 11.00. Stockholm behöver ju inte stå där. Det är ju tidsavgivet. Jag kanske skriver klockan 11.00 sådär. Kanske något komma. Ja, det där kan ni lika bra som jag. Kanske ni kan det bättre. Join Zoom meeting står ju. Och här ligger ju då själva länken. Och då skriver jag möteslänk. Kolon. Så vet alla att här är möteslänken. Meeting ID, det är mötes-ID. Och då skriver jag mötes-ID. Eller om jag skriver med stora bokstäver. Det kan man välja. Och det är mötes-ID där. Passcode. Det är lösenord. OneTap Mobile. Det här är precis samma sak som en datorlänk. Det här är någonting som börjar dyka upp allt oftare. Och det här är att om man skickar ut det här och någon tar upp det på det här meddelandet på sin mobil, så kan man trycka på den här länken och kopplas upp via telefon direkt in på mötet. Det här är inte så vanligt i Sverige. Jag brukar helt enkelt ta bort det, för jag tycker att det förvirrar folk mer än det. Så att det blir så mycket information. Kommer ni ihåg att jag ändrade från USA till Sverige på telefonnummer, den här funktionen? Och där är det så att när jag ändrade från USA till Sverige, så fick jag upp de svenska numren för att ringa in. Och Zoom försöker vara snälla emot oss och ger oss 6 alternativ att ringa på. Jag tycker att det är väldigt många alternativ. Jag brukar välja 2. Vilka 2 jag väljer, det är lite slumpmässigt. Nu råkar jag ta de 2 första. Så att jag skriver istället för dial by your location, så skriver jag telefonnummer. Sen skulle jag nog göra personligen så att jag ändrar det här till svensk nummerstandard. Så jag brukar skriva 08. Streck. Nu ska vi se vad vi är. 501 638 27. Så tycker jag att då känner vi igen det. Och samma sak här. Så ändrar vi det till 08 505 008 28. Så har de 2 telefonnummer att välja mellan. Och det är ju, tycker jag, är mycket enklare, och det är för att det följer annars amerikansk nummerstandard när det gäller att gruppera siffrorna, men vi vill ju ha det på svenska så att vi på svenskt sätt så vi känner igen oss. Då står det telefonnummer om man vill ringa in. Här ser ni att det står meeting ID och passcode igen. Hade jag här uppe valt ett lösenord med bokstäver, Göteborg, Säffle eller någonting här som lösenord, då hade jag haft den här sifferkoden här nere. Men eftersom jag nu valde en sifferkod för, även för att logga in via datorn, så blir det samma sifferkod här nere. Och då är ju samma mötesside och lösenord som på datorn. Så då kan jag ta bort de här 2. De behövs inte. Så när man ringer in på de här numren nu, så kommer man att få ange mötesid, kommer den att fråga efter. Och då är det ju det numret. Och sen kommer de att fråga efter lösenord, och då är det de 4 siffrorna. Och det är ju den informationen egentligen deltagarna behöver ha.
länken att kunna logga in via dator, och kan man inte vara med på dator eller vill ringa in för sin hörselhjälpmedel, så finns det då telefonnummer. Ringer man in till ett möte så dyker telefonnumret man ringer upp på, kommer att stå på deltagare. Så ringer jag in så är det mitt telefonnummer som står som deltagare, eftersom man inte har något namn där. Vi går tillbaka till det mötet. Med det så kan jag trycka cancel där, så är jag tillbaka. Därmed så har jag också fått över informationen, och den kan jag ju skicka till styrelsemedlemmarna i styrelsen, föreningsmedlemmarna som ska med, eller till min son eller barnbarn eller vem jag nu vill ha mötet med. Då har jag skapat mötet här och jag har skickat iväg informationen till dem, vad de ska trycka på för länk eller ringa för telefonnummer. När jag nu har skapat mitt möte så är det klart. Nu kan jag bara sätta mig i lugn och ro och vänta på att det blir dags att ha mitt möte. Och när jag då nästa gång loggar in på Zoom, då kommer jag inte till profil. Det gör man bara första gången. Sen kommer ni till mötesidan här. På mötesidan, där står ju alla schemalagda möten. Här ser vi att valberedningen på förbundet ska ha möte på torsdag. Sakkunnig möte på onsdag. Förbundsstyrelse, videokonferens, och när jag sen då så småningom långt här ner så kommer jag då till Saturday December 24, lördagen den 24 december. Så här står nu mitt möte. Och när det är dags att starta mötet, oavsett vilken tid, vilken dag jag nu vill starta mötet, så går jag till den här sidan och så trycker jag start på mötet. Och då startar jag mötet. Då kommer jag att förflyttas från den här sidan tillbaka till den här första sidan ni såg på förmiddagen, där hon frågar om jag vill starta mitt Zoom-applikation, mitt Zoom-program på datorn. Och sen är jag inne och då är jag mötesvärd per automatik för det här mötet. Skulle det vara så att jag vill titta på den här sidan med all information, då trycker jag på Peters testmöte. Jag trycker på namnet på den länken. Då kommer jag tillbaka till den här sidan vi var på alldeles nyss. Vill jag... Nu går vi ner. Jag går tillbaka till det här. Vill jag ändra på mötet, och så trycker jag på edit. Skulle det vara så att det här mötet blir ju inte av. Det var ingen som ville träffa mig på julafton klockan 11. Då kan jag trycka delete och ta bort mötet. Trycker jag på delete så kommer den fram och frågar om jag verkligen vill ta bort det, och så trycker jag ja. Här står det också att ni kan spara mötet i 7 dagar på punkten recently deleted. Nu trycker jag cancel bara för att visa er hur det ser ut. Att högst upp här så finns det en punkt som heter recently deleted. Om den inte finns så betyder det att det finns inga möten som ni kan återskapa. Men om jag går ner till mitt möte den 24 december, jag tar bort det, trycker delete, för jag vill inte ha det mötet. Och sen så ångrar jag mig. Det visar sig att Åsa och Veronica tycker att det är så roligt att umgås med mig att de vill göra det även på julafton, trots att jag inte trodde det. Då kan jag gå upp till den här recently deleted. Och när jag trycker på den, så finns det sådana möten som då är borttagna. Och här ligger en skrälldus med personalmöten. Så jag får nog, för vi har ändrat så vi fick ta bort. Jag får nog gå ner. Vi ska gå och se och titta. Någonstans här i mängden november, december. Jag måste gå till den till rätt datum tror jag. Eller måste jag gå till sista? Jag måste kanske gå till sista sidan, den senast borttagna. Nej. Den försvann för mig helt, Åsa. Den ligger här någonstans. Jag är helt övertygad om. Ni ser vad mycket personalmöten vi har, för att vi ändrade dagar så tog vi bort alla. För det här var så kallade reoccurring. Peter, den är där längst ner på sista sidan. Var den där? Ja. Ja, men vad bra. Vilken tur att du har bättre ögon än vad jag. Där! Det är bara det. Jag läser för fort.
Längst ner här så ligger Peters testmöte som jag nyss tog bort. Tack Veronica för att du är med mig. Testmötet. Och antingen så trycker jag delete igen. Då är den borta för tid och evighet. Då kan jag inte återskapa den. Men i det här fallet så vill jag återskapa den. Så då trycker jag recover. Och då försvinner den ur listan. Och när jag sen går tillbaka hit till meetings. Så kommer jag hitta den under den 24 december här nere. Så ligger mitt testmöte kvar där. Då har ni fått lite tips på hur den fungerar. Det var, nu har vi lyckats skapa ett konto. Vi har registrerat oss och vi har skapat vårt första möte. Vi har skickat ut inbjudningen till det. Egentligen så är det det mesta av det som ni behöver kunna. Några saker som det dyker upp lite knappar. Det dyker upp lite information på själva Zoom-appen när man är mötesvärd. Och de tänkte jag visa nu. De är relativt enkla. Jag tänkte börja med att säga det att när ni laddar ner programvaran Zoom, det som vi gjorde initialt på datorn, så blir ju Zoom ett eget program. Det är en egen ikon som finns någonstans på datorn där ni har program. Och då kan man dubbelklicka på den och starta Zoom-programmet själv. Och när man gör det, då dyker det upp en vit ruta för Zoom. Den ser ut så, som den här första rutan. Och där står det Join a meeting. Och då kan jag trycka på den och ange mötes-ID och sen lösenord för att logga in på ett möte som jag inte har en länk till, men jag har sifferkoden och lösenordet på det. Och så finns det just Sign in. Och när jag trycker Sign in så vill den logga in. Då kommer nästa vita ruta här upp. Jag har lagt dem på samma bild. Men de dyker upp. Den här första rutan försvinner så dyker den här rutan upp istället. Jag sparade lite på bilderna. Och här fyller jag i e-postadressen som jag angav när jag registrerade kontot. Och jag anger lösenordet till kontot. Är det här eran dator så kan ni trycka på och kryssa i rutan Keep me signed in, alltså håll mig inloggad. Om det är bara ni som använder datorn, då behöver ni inte göra det här, utan då kommer ni alltid in. Och så trycker ni sign in, för då kommer ni vidare till mötesappen. Och så här ser mötesappen ut på datorn. Det är programmet ni har laddat ner. Här till höger så har ni nästa planerade möte. Anna preliminärt. Anna är vår presschef som har haft ett möte som hon har dragit igång. Och jag kan trycka start och jag kan gå in på hennes möte eftersom vi använder samma konto. Och jag kan också se att det här mötet är igång. Ser ni att det står now? Att det är nu och så är det rött. Det betyder att mötet pågår. Så jag kan alltså ansluta till det mötet. Jag kan också trycka där och starta mötet om det inte är igång. Här har jag en orange knapp. Det är för att snabbstarta möten. Det här var ett av de sätten jag sa till er att ni kunde snabbstarta. Så att om ni inte vill gå genom processen att schemalägga ett möte och fylla i alla detaljer för att ni kanske ska prata med er son eller dotter eller grannen eller någonting på Zoom, så kan man ju gå in här och trycka New Meeting och då startar mötet direkt. Och sen så skickar man antingen uppgifterna till mötet på i ett mejl eller så säger man mötes-ID och lösenord per telefon till den man pratar med, så kan de logga in sig direkt på det här. Och det gör man ju då genom att man trycker Join här på mötesappen. Om de har den så trycker de Join här och så fyller de i mötes-ID och lösenord. Det går också, vill jag säga, att om ni är på hemsidan där jag hoppade tillbaka till Zooms hemsida.
Både på startsidan innan ni är inloggade och även i inloggat läke så finns det en knapp som heter Join här uppe. Och trycker man på Join här så kommer man och då frågar den efter mötesid. Så trycker man Join och så fyller man i lösenordet. Och då är det som om man har tryckt på länken, så då kommer man ju direkt in på mötet. Nu ska vi se var vi är. Vi ska gå tillbaka till den bilden. Här på den här mötesprogrammet eller appen och i datorn så finns det också schedule. Och schedule betyder ju att vi kan trycka på den och schemalägga. Den ser ungefär likadan ut som hemsidan. Jag tycker att det är lättare att gå in på zoom.us och logga in där och lägga upp mötet. Jag tycker den är lite mer logisk och lite mer tydlig. Det går här i Vireo, men det ser lite annorlunda ut. Så jag brukar aldrig använda den här själv. Men det finns kanske en annan som tycker att det är en mycket bättre väg att gå. Och då ska ni självklart använda den. Smaken är ju som sagt vad som vaknar, så att vi kan ha lite olika uppfattningar. Sen står det share screen. Jag tänker inte prata om en del av de här funktionerna. Men högst uppe här så står det meetings. En liten klocka och så står det meetings. Där kan man trycka och få upp en lista. Är det problem med mitt ljud? Då ska vi se varför det är problem med mitt ljud. Var det bara någon enstaka eller är det flera som har tagit sig med? Nu var det massor som säger att det är problem med mitt ljud. Vi gör så här att vi tittar om vi kan hitta en annan. Jag kan ta och faktiskt byta ut den. Visst är det bra att vi har en utrustning för det. Då ser vi om vi har bättre ljud där. Vi får fråga Veronica och alla andra och svara om de hör mig nu. Det är samma konstiga ljud. Vad säger du? Det är samma konstiga ljud fortfarande. Det är det. Ja. Det är lite märkligt det, för att ingenting har hänt här just nu. Vi har inte gjort någonting. Nej, men någonting har hänt. Det låter ungefär som att en sladd skulle vara glapp i någon kontakt eller någonting. Då skulle vi byta nästa att se. Vad tycker du om det ljudet av Veronica? Det är samma. Det är samma. Ska vi prova att se om Åsa kan... Hallå? Nu pratar jag. Hörs det? Det är samma med Åsa. Det är samma med Åsa. Okej. Okay. Är det någonting som händer så kan jag säga. Om jag väljer den. Det låter bra. Det låter bra. Du låter ju lite på distans, men du hörs i alla fall. Det låter inte som att du är på en dålig radiosändning över Atlanten. Jaha, nej, men det är liksom teknikens underverk. Jag ber om ursäkt till alla er som lyssnar. Jag hoppas att det går bra och att ni nu hör mig i alla fall bättre. Jag har ingen aning om vad som hänt, men det får vi försöka lösa på så småningom. Men jag fortsätter och så hoppas vi att det här hörs bra, även om jag hörs lite på distans. Och då frågar jag Veronica, du som sitter inte i huset utan på annan ort. Hur långt hade ni hört innan jag började låta allt för förskräckligt? Jag skulle tippa ett par minuter tillbaka. Jag skrev, ni fick notis på en gång. Och vad jag var just då vet jag inte. Men jag säger som jag säger. Nej.
Den första orangea knappen är för att starta direktmöten och den kan man då trycka och starta ett eget möte direkt. Och så får man skicka inbjudan då genom att man lämnar uppgifterna som står i den här lilla gröna skölden eller gröna rutan. Så står ju då mötes-ID och lösenord där. Och det kan man ju då använda för direktmöten och det kan man då mejla iväg eller om man pratar med någon i telefonen lämna ifrån sig via telefon. Och rutan bredvid, det är ju för att ansluta om man har ett mötesid och ett lösenord. Om ni inte hörde det så visade jag också på hemsidan, och jag kan väl snabbt göra en rekapitulering av det, att på Zooms hemsida, oavsett om man är på första sidan eller om man är inloggat läge, så finns det en liten knapp som det står Join, anslut. Och trycker man på anslut där så är det här man anger mötes-ID och så trycker man Join och så anger man lösenordet till mötet. Och då har man anslutit i mötet på precis samma sätt som om man hade haft en länk och trycka på, så fungerar det på samma sätt. Och det kan ju vara bra om man då har vill ha ett snabbt möte. Och har man de här uppgifterna själv, ja då gör man ju på samma sätt. Då trycker man join här och så anger man de uppgifterna. Schedule är en knapp för att schemalägga möten. Den fungerar i stort sett på samma sätt som den hemsida jag visade på zoom.us. Den här är lite annorlunda, lite krångligare kan jag tycka, men jag sa det att smaken är som baken, så att man får väl bestämma sig för vilken man tycker är bäst. Jag är inte förtjust i den här, utan jag väljer alltid zoom.us hemsida för att registrera möten. Share screen bredvid här tänker jag inte prata om. Inte heller chatten här eller kontakterna här uppe. Men däremot vill jag peka på den som heter Meetings. Och Meetings är ju då en väg in för att hitta listan med alla planerade möten. Den som ni kommer in på hemsidan. Det är lite grundläggande om själva den här mötesappen. Nu ska vi ta oss in till vår vän Ekorren igen i studion. Nu är vi inne, men nu är vi inloggade som värd. Om man har fyllt i sin e-postadress och sitt lösenord så är man då inloggad som värd. Och nu i nederkant här så finns det ju nu några fler knappar om ni ser det som dyker upp när man är inloggad som mötesvärd. Mikrofon och kamera känner igen. Security är en ny knapp. Och sen så finns det här polls som betyder omröstningar. Polls tänker jag inte prata om idag. Det finns en egen liten film som är inspelad med polls och breakout rooms. Och det finns manualer för detta om man är intresserad av det på vår hemsida som vi skickar länken till. Och sen så dyker det upp whiteboards här borta. Och whiteboards tänker jag inte heller prata om eftersom det är en ny funktion, så vi lämnar den tills vidare. Däremot så ska jag peka på de nya funktioner som har dykt upp som man inte har som deltagare men man har som mötesvärd. Första knappen, security, det är en säkerhetsknapp. Här kan man styra en del av de sakerna vi ställde in tidigare under när vi skapade mötet. Och en del andra saker. Man kan bocka i här lock meeting. Och det betyder att när man kryssar i den så kan ingen ansluta till mötet. Oavsett om man har lösenord eller inte. Är mötet låst så är det som att man låser mötesrummet från insidan. Spelar ingen roll om man försöker ta sig in med lösenord eller på annat sätt. Då är mötet låst. Det andra är Enable Waiting Room. Man kan alltså starta väntrummet. Det kan ju vara så att man har sagt åt någon föreläsare att komma in klockan 10 och prata.
Och klockan 9:55 så upptäcker man att det här kommer ta lite längre tid. Och då kan man slå på väntrummet så inte personen kommer direkt in i en pågående diskussion. Men som sagt, var lite försiktiga med er, för att många som hamnar i väntrum tycker ju att de inte har kommit in på mötet och inte förstår riktigt vad de är. För det är inte som ett väntrum hos läkaren eller tandläkaren att alla kan se varandra som sitter i väntrummet. Utan på Zooms väntrum så sitter man helt själv och ser inte de andra som väntar. Så att det gör det att folk blir lite osäkra på om de har kommit. Man kan gömma sin profilbild om man inte tycker det. Och sen, här står det allow participants to, alltså tillåt deltagarna. Här kan man bestämma om de ska få dela skärm eller inte. Den är ikryssad, därmed så är den här share screen-knappen grön. Vill man inte att de delar, då tar man bort bocken här. Då blir den grå och de kan inte dela skärm. Man kan bestämma om de får använda chatten eller inte genom att slå av och på den. Man kan bestämma om de får byta namn på sig själva eller inte. Och man kan bestämma om de får slå på mikrofonen själva eller inte. Om man inte godkänner att de slår på mikrofonen själva, då måste man be dem. Alltså som värd så måste man be dem slå på mikrofonen. I 99 fall av 100 så ska den här inte tas bort, utan man låter var och en slå på med sin mikrofon. Vid enstaka tillfällen, om man har stora möten, så kan man ju ta bort den här. Vi gjorde det när vi hade digital kongress 2020. För då är det ju så att då är det ju kongressordföranden som bestämmer vem som får ordet. Och när kongressordföranden bestämmer det, då skickar en tekniker en signal till den personen att nu kan du slå på din mikrofon och prata. Och sen så tar man bort mikrofonen så att man inte får alla ombud på kongressen att prata i munnen på varandra. Och då är det. Men det är som sagt bara överkurs. Och det är samma sak start video. Det handlar ju om kameran. Om man får slå på eller stänga av sig, eller starta sin kamera själv om man vill. Nästa knapp är remove participants. Alltså om någon skulle komma in och störa mötet eller på något sätt inte ska delta, så kan man trycka remove participant och så kan man slänga ut dem från mötet. Och gör man det så är det ganska svårt för den personen att komma in. Så var väldigt försiktig om ni använder så ni inte slänger ut någon av misstag. För då kan det vara lite bökigt för den personen att komma in på det här. Det är vad som styrs via säkerhetsknappen. Nästa knapp som det dyker upp på, det är den här participants. Att om jag nu trycker på den här knappen vid sidan av, det blir en liten pil eller tak där också. Så här kan jag trycka invite. Och när jag trycker invite så öppnas en ruta och så blir en förfrågan om jag vill starta mitt mailprogram och så kan jag den vägen ta mig vidare. Eller så kan jag trycka copy invitation link. Det är precis samma sak som man kunde göra under den här gröna skölden uppe i högra hörnet. Men där kan man då lite snabbare kopiera den och sen kan man gå över till sitt mailprogram och skicka det. Säg att ni har ett möte med någon kär släkting. Ni har gått in i ett program på datorn i Zoom. I början där och tryckt på den orangea knappen och startat ett möte direkt. Utan att gå det här med att man schemalägger, utan ni startar mötet direkt. Och då är ju första åtgärden är att gå hit och så trycker man copy invite link. Och så går man till sitt mailprogram och så mailar man iväg det. Och så fort den personen får sitt mejl så kan den trycka på den länken och så är ni inne i samma möte. Det är absolut enklaste och smidigaste sättet om ni ska ha möten med någon enstaka i styrelsen eller någon nära och kär person. Nästa knapp som vi ska titta på, det är om ni trycker på deltagarknappen direkt. Det vill säga att ni trycker på
inte på den lilla pilen utan ni trycker på de här två gubbarna som är. Då får ni ju fram deltagarlistan här. Och under deltagarlistan så kan ni ju också styra ett antal funktioner. Bland annat så kommer ni upptäcka att det finns en knapp som det står more på. Mer betyder det. Här är också, jag kan börja med att säga, här är knappen för ask to unmute. Den finns alltid där. Även om de får slå på mikrofonen själv. Men om Veronica nu, jag skulle se på bild att Veronica börjar prata. Men hon inte har slagit på mikrofonen. Så kan jag gå hit och så trycker jag ask to unmute. Då får hon upp en liten skylt på sin dator där det står att värden ber dig slå på mikrofonen. Och då kan hon trycka ja på den och se mikrofonen påslagen. Och får hon inte styra mikrofonen eller slå på den själv för att jag under säkerhet har tagit bort det alternativet, då måste jag gå hit. Det var det vi gjorde under kongressen och då gick vi hit till deltagaren och tryckte ask to unmute och så fick de ordet. Mår är lilla knappen bredvid och när jag trycker på den så finns det ytterligare en liten meny. Och här kan jag då skicka ett chattmeddelande bara till den här personen. Jag kan stänga av personens video. Varför skulle jag vilja göra det? Ja, för att helt plötsligt så händer någonting hos personen och man kanske känner sig att det där kanske inte ska visas i sändning och då kan man gå in och stänga av videon. PIN betyder att jag sätter en liten knappnål. Jag kanske vill se en speciell person hela tiden, oavsett vem som pratar. När vi har förbundsstyrelsemöten så har jag alltid en liten PIN på vår förbundsordförande Eva Eriksson. För att jag ska kunna se henne i bild och se om det är så att hon vinkar eller är det något speciellt som hon vill. Här har vi två som heter Add Spotlight och Replace Spotlight. Normalt sett så skulle det också finnas ett alternativ som heter bara Spotlight for Everyone. För här kan jag sätta Spotlight på just den här personen att den syns för alla. Så att alla ser den. Till exempel idag så har vi satt Spotlight på mig så att ni hela tiden ska kunna se min bild. Även när Veronica pratar så ska den inte hoppa över och visa henne i bild utan hela tiden så är det min bild för min kamera. Och det jag delar som visas. När Veronica kommer in och ställer frågor. Då går jag in på Veronica och så trycker jag på Add Spotlight. Då dyker vi båda upp i bild bredvid varandra. Så det är vi båda två. Och är det så att jag bara vill att Veronica ska ses. Och jag har spotlighten på mig just nu. Och vill att bara Veronica ska ses. Ja då trycker jag Replay Spotlight. Och ersätter hennes bild. Den för alla. Jag kan överlåta värdskapet. Om jag har startat mötet, jag har loggat in, jag har startat mötet, jag har gjort allting. Men så måste jag tyvärr lämna mötet innan det är klart. Om jag som värd lämnar mötet så kommer den att fråga om jag vill stänga av mötet för alla. Och det vill jag ju inte, jag måste ju bara lämna i förtid. Vice ordförande eller någon annan ska ta över och leda det här. Ja, om jag inte ska stänga av er för alla... Då måste jag överlåta värdskapet make host på någon. Och det kan jag göra. Den personen behöver inte ha ett konto på Zoom. Den behöver inte vara inloggad eller någonting. Utan man kan göra vem som helst till host som är med på mötet. Jag kan också göra co-host. Någon som hjälper mig. Jag har som värd vissa saker som jag kan bestämma över helt själv. Co-host kan göra en hel del ändå. Kanske inte en jättenyttig funktion om man inte har distriktsstämma eller någon större föreningsstämma. Att man kan behöva en co-host. Men det kan ju vara någon som hjälper en att hålla ordning på lite talarordning. Eller som när vi hade digital kongress. Då hade vi många co-host för att kunna styra. Så att vi hade en som bad deltagarna slå på mikrofonen. Vi hade några som kollade talarlistan och så vidare. Så då kan det finnas. Rename. Man kan byta namn på folk om de har konstiga namn eller så. Samma sak om någon ringer in och har ett telefonnummer så kan jag här gå in och rename och ändra telefonnummer till personens namn. För det kan man inte göra själv på en telefon. Men som
värld som jag gör det. Multipin och den kan jag inte prata om, men put in waiting room. Jag kan förflytta någon ut till ett väntrum. Jag kan slänga ut personen, alltså remove. Och så finns den här report om någon skulle vara väldigt, väldigt olämplig. Jag har aldrig tryckt på den själv och vet inte riktigt vad som händer. Jag brukar, någon gång har jag faktiskt slängt ut en person under alla mina år som jag använt det här. Men det har varit mer undantagsfall. Dela dem. Jag ska peka på att längst ner här så har det dykt upp också tre stycken prickar på den här listan. Och det jag vill framförallt visa på är här. Att här finns det ungefär samma funktioner som finns under security. Det är bara ytterligare ett ställe att kunna göra samma sak. Det som inte finns på andra stället som jag pekar på just nu är play sound when someone joins or leaves. Det betyder att det blir en liten ringsignal för alla. Tänker jag att det skulle sitta en liten klocka så här som det fanns i gamla affärsdörrar förr i världen som pinglade till när någon öppnade dörren, så är det ungefär samma ljud och samma funktion. Att när någon kommer in på mötet eller lämnar mötet så kommer en liten signal för alla så att man noterar det. Jag har själv aldrig använt det, men, och jag vet inte riktigt i vilket läge jag skulle vilja ha det, men om ni vill ha det någon gång så finns den funktionen här. Sen är det också så att i nederkant där de här tre prickarna var, om jag nu på den här har gjort någon annan till världen och sen får jag springa iväg och så är jag iväg kanske en stund och så kommer jag tillbaka. Om jag är inloggad på det här mötet och är den som har skapat mötet och inloggad som mig själv, men överlåtit värdskapet, så kan jag här nere återta det. För att när jag kommer in, så jag kommer in som mötesdeltagare, för vi har redan en värd. Och då öppnar jag deltagarförteckningen. Och längst ner så står det Reclaim Host på mig då. Det här syns bara om jag är inloggad som mig själv och inte är värd. Då kan jag trycka Reclaim Host och återta värdskapet. Och det är ingen som kan stoppa mig från att göra det, för det är ju mitt konto eller det konto som jag kontrollerar. Så då är det jag som bestämmer. Jättebra att ha, kan man säga. Det här känns väl konstigt. Ja, men jag kan säga också att jag har suttit på mötet som värd och hållit på att ska ge någon ordet eller ändra någonting på den här listan. Och så råkar jag komma åt, så jag överlät värdskapet på en annan person som inte alls skulle ha det och inte alls förstod det. Men då kunde jag snabbt som ögat gå ner här och trycka Reclaim Host, så fick jag tillbaka värdskapet. Så att det är väl snarare en säkerhetsåtgärd om jag själv skulle göra bort mig, som jag tycker är viktigt. Klockan är 15:46, vi ska ta några minuter, men jag vill ändå peka på några saker till. Och två bilder har jag kvar. Sen tror jag att både ni och jag kommer att simma, för jag känner att jag har pratat väldigt mycket. Det har varit väldigt mycket information och jag börjar bli trött i huvudet och jag kan bara tänka mig hur ansträngande det har varit för er. Så jag kan inte nog poängtera att tycker ni att det är mycket information, är det svårt att ta in, inspelningen kommer att läggas ut på nätet. Ni kommer att få en länk till den. Gå in och titta på den igen i så fall och titta om på den tills ni känner att ni kan informationen eller kan det ni söker. Vi tittar på chattrutan, för att om man går in på chatten så dyker det upp tre stycken prickar här på chatten. Och på chatten där så kan man, när man trycker på den, bestämma vilka som får chatta och hur. Här kan man ställa in att ingen får chatta, det vill säga att man stänger av hela funktionen. Då kommer det inte att hända någonting när folk försöker trycka på chatten. Man kan bestämma att det är bara i världen och co-hosts som får chatta med varandra. Eller förlåt mig, nu säger jag fel. Att man bara kan skicka meddelanden till värden och de som är co-host, alltså vicevärda eller vad vi ska säga. Biträdande värdar kanske man ska använda uttrycket.
till. Och det betyder att deltagarna kan då skicka meddelanden till värden och till de som är biträdande värdar. Det återigen, det här var en funktion som vi använde på kongressen när det var stort och mycket. Då ville vi inte att folk skulle chatta med varandra, utan vi ville att chatten skulle användas för att skicka in förslag till presidiet. Så då slog vi på att man bara kunde skicka meddelande till oss på förbundskansliet som höll i kongressen. Man kan välja att man bara kan skicka meddelanden som alla kan läsa. Och då betyder det att när man skriver ett meddelande så läser alla det. Och det sista alternativet som vanligtvis är ifylld är att man kan skicka till alla eller till en person, anyone, directly. Det vill säga att som idag när jag kan skicka meddelanden bara till Veronica. Så det är de alternativen man har på att välja. Och med det så har jag faktiskt tagit mig igenom alla bilder som jag hade tänkt att visa för idag. Och det var förfärligt massa bilder, inser jag nu när jag börjar räkna igenom dem i huvudet. Och jag förstår om ni alla är trötta. Så nu om jag kikar lite åt sidan här, så är det för att jag har Åsa som sitter här bredvid mig. Och du behöver inte använda den mikrofonen, för den fungerar ju inte. Utan du kan prata rakt ut i luften så hör alla. Ja, då tänkte jag, kunde du säga någonting om det är en ledare eller som ska öppna ett möte, göra ett möte och bara har iPad eller en surfplatta? Går det lika bra som om man har en dator? Det går precis lika bra och det fungerar på precis liknande sätt. Det vill säga att man går in på Zoom.us hemsida och där skapar man mötet på sin iPad. Man får ju då använda fingret istället för tangentbordet. Och skriva in då på det virtuella skrivbordet. Och där kan man trycka start också. Och samma sak när man öppnar sin iPad eller sin mobil. Så är det också så att där får man ju fram listan på möten i sin app. Och då kan man starta mötena där. Mm. Det funkar precis likadant. Det är alla de knappar, alla de funktioner som jag pratat om här, de funkar både på iPad, Android, surfplatta och på mobil, smarta mobiltelefoner ska jag säga. Vad innebär att dela skärm? Och dela skärm innebär att man visar det man har på skärmen. Antingen allt man har på skärmen eller att man visar ett program. Både. Det kan vara ett Word-dokument, det kan vara en PowerPoint-presentation. Eller det kan vara en hemsida eller ett mejl. Och då öppnar man sitt program först. Och sen så trycker man på den gröna knappen som det står Share Screen på. Och så väljer man den funktionen som man vill ha. Eller det programmet. Ja, om det är ett dokument till exempel man ska visa så klickar man på det. Ja, precis. Och då kan vi... Jag visade den här på förmiddagen att när man trycker på den gröna knappen så får man ju då upp en ruta och här kan man ju då välja den program som man vill ha eller så kan man visa hela datorskärmen. Så det är... Och man kan visa mappar och man kan visa nästan allting. Det enda jag brukar säga det också, ska man visa filmer eller någonting med ljud så tycker jag att då ska man komma ihåg att glöm inte att man måste kryssa i lilla rutan nere till vänster att det står share sound för att ljudet ska följa med, annars är det bara bilden som följer med som man delar med. Men om man kryssar i lilla rutan med share sound så kan man visa ett YouTube-klipp och så går ljudet med ut också från. Sen är det inte optimalt att visa YouTube, alltså ljudfiler och sånt. Det brukar vara lite släpigt och det. Oftast så klarar man det ganska bra för att man själv sitter på en bra uppkoppling och sånt. Men de som lyssnar på det, om de inte har en riktigt bra uppkoppling så brukar det kunna vara lite svårt. Ja, och sen kan det bli som lite repetition. Ja, men det är väl det. Ja, till exempel... Får man nya mötesidor varje gång man startar ett nytt möte? Man får
nya mötes-ID varje gång du startar ett möte. Det beror alldeles på om du väljer att du genererar ett eget möte. Om vi nu går tillbaka här till våra möten och sen så väljer jag meetings. Här och så schedule meeting. Om jag, när jag skapar mötet själv, väljer meeting ID här så kan jag generate automatically. Alltså automatiskt generera ett. Då får jag alltid ett nytt mötes-ID. Men jag kan ju också ha mitt personliga mötes-ID som jag väljer. Och då är det alltid samma som här. Ja, det här kanske vi ska ta, för det kom lite här i början. Du sa att om man är tre och är med på ett gratis möte, ja, då sätter de här 40 minuterna igång. Men är man bara två personer, då är det obegränsad tid. Ja, då är det obegränsad tid. Jag sa inte det uttryckligen för att ända tills för några dagar sedan så stod det på Zooms hemsida. Men nu när jag faktiskt står här och har utbildningen och läser vad som jag ser framför mig, så ser jag att de har ändrat. Och då blev jag så osäker så jag vågar inte säga det. I alla år så har det alltid varit så att två personer som möts på Zoom har alltid kunnat ha möten hur länge som helst med den här 24 timmars gränsen som det. Men nu såg jag inte det på hemsidan och då blev jag så osäker så att jag vågade inte säga att det var så. Nej, och vi kan väl säga att de kan ju ändra det plötsligt på Zoom. De kan ändra väldigt mycket på Zoom och det gör de. Men som sagt, jag ska inte sticka under stol med att Zoom har sina brister. Men jag tycker ändå att det är ett väldigt enkelt och bra system att använda. Det finns de som är mycket krångliga och är mycket snålare om man får använda uttrycket. Så jag är förtjust i Zoom. Sen får vi en fråga här. En fråga som har dykt upp här som jag såg förut. Det var Teams. Sen, varför inte Teams? För det är ju så bra. Det funkar ju på ungefär samma sätt. Och det är ju på svenska. Och det finns instruktionsfilmer på svenska. Och det finns. Och skälet till det är att man måste ha en dyr licens. En väldigt dyr licens. För att kunna starta Teams-mötena. För att vara värd och kunna driva Teams. Så krävs det Teams och att man har Office 360 installerat. Och det är en dyr historia. Så att har man det på sin dator, ja då tycker jag att då kan man bjuda in och använda Teams. Det är jättebra. Och som sagt, på svenska instruktioner och svensk text och sånt. Jättebra. Men för en fattig ideell förening eller för de som inte tycker att de vill lägga ut så mycket pengar på just mötes, så är Zoom ett väldigt, väldigt bra sätt att mötas på till en väldigt rimlig kostnad. Så har vi rätt ut den frågan också. Men så kommer en fråga här och den beror lite på om man ska svara. Världen valde engelsk text i sina bilder men visade att man kunde välja språk i tidigt stadium. Ja. Går det att välja använda svenska vid registrering också? Man kan använda svenska vid registrering. Och då står det ju på svenska. Men återigen så vill jag påtala det att det är Google Translate som översätter. Eller någon annan översättningstjänst. Och deras känsla för det svenska språket är väldigt, väldigt god. Men ibland så får man gissa sig lite till vad man använder, vad de har tänkt sig för. Det är ju samma sak som ibland så har jag sett just på det här ordet speaker, om vi leker med det. Är det ordet talare eller är det högtalare? Och ibland så har jag faktiskt stått någonstans att titta på högtalaren. Och då gäller det att förstå att det är inte högtalaren jag ska titta på utan det är talaren som jag ska titta på. Och sen kommer en fråga här och den kanske är bra på minna om då. Kan man hindra deltagare att komma in för tidigt så de 40 minuterna inte rinner iväg innan alla är med? Och då faktiskt, det är nog Veronica som har svarat också, att det är bra att informera deltagarna i förhand lite om det här. Ja.
I det fallet så skulle jag säga, där skulle jag definitivt skriva ut till dem att vi kommer att starta mötet prick klockan 10. Under tiden gå in i god tid, men ni kommer att hamna i väntrummet. Och då skulle jag välja alternativet väntrum. Det enda gången jag skulle använda väntrum för att använda det här. Men ska man ha ett styrelsemöte så kan man ju också göra så att man tecknar en månad för det styrelsemötet. Och då kostar det 125 eller 130 kronor beroende lite på dollarkursen för det mötet. Men det är också den enda kostnad man har för hela mötet. Man behöver inte hyra någon lokal och man behöver inte baka någon kaffebröd eller köpa in någonting kaffe. För det brukar ju alla stå för själv. Och då har man ju samma peng kan man säga för mötet. Så då kan man ju kanske köpa det, lägga de kronorna. Och så har man det bara en månad och så slutar man med det. Och vill man ha ytterligare ett möte någon annan månad, ja då tecknar man en månad till för det tillfället. Så då kan man säga att möteskostnaden är 125 eller 130 kronor för varje möte. Ja, och sen kommer en fråga här om Q och A som man ser i det här mötet. Ja. Jag är inte riktigt säker på, men det är väldigt bra med QA. Ja, QA är väldigt bra i det här, men den finns bara i webbinariefunktionen. Den finns inte i mötesversionen, så att den tänkte jag inte prata om för det gäller webbinarium. Ingemar frågar, hur släpper man in mötesdeltagare från väntrummet? Och då är det så att när du är i mötesvärd så kommer det att dyka upp en ruta hos dig där det står du har deltagare i väntrummet. Och när du trycker på den rutan då kan du se vilka som väntar där. Och så kan du bestämma att trycka släpp in alla. Eller så kan du trycka vid varje namn och släppa in om det är bara några stycken som ska in. Google Meet finns som alternativ skriver Lars här också. Eller, jajamensan, Google Meet finns också, är under utveckling. De alla slåss ju både Teams, Google Meet och flera andra. Cisco Webex, jag kommer inte ihåg alla som finns. Är man intresserad av att se de olika alternativen så går man in på vår hemsida. Så finns det en länk över till Studieförbundet Vuxenskolan som har listat många av de olika alternativen, för det finns många, många fler än vad jag kommer ihåg i huvudet just nu. För klockan har blivit 16.01. Så att det. Med det hoppas jag att alla har fått svar någorlunda på sina frågor. Jag vill avsluta med att tacka Veronica och Åsa och Jimmy som framförallt har varit med och svarat på frågor och stöttat mig här och säga att jag är väldigt glada att ni har tagit er tid. Jag är klart imponerad utav Jimmy och Åsa, men en extra stjärna och blomma till Veronica som trots att hon ligger hemma och är sjuk har satt på sig bästa kläderna för att... Du delar skärm. Oj, delar skärm. Då ska jag... Tack! Trots att hon är sjuk och dag så har hon ju då varit med och stöttat upp här. Så stort tack extra till dig Veronica. Och tack till er och till Digital Idag som har gjort det här möjligt. Vi är oerhört glada för att vi har en Digital Idag där vi kan komma ut och informera om det här från SPF Seniorernas sida. Och är ni inte medlemmar i SPF Seniorerna men har deltagit här så passa på att bli det så får ni ta del av fler och andra utbildningar som också är helt gratis för våra medlemmar. Vad kul! Stort tack och på återseende kanske nästa år eller vid något annat tillfälle. Hej så länge!